Hallå hörni, hoppas allt är riktigt fint med er. Med mig är det riktigt bra. Och idag är vi tillbaka där allting började för typ ett år sedan. Vi är tillbaka i Karlstad vid första stället vi unboxade den första radiostyrda bilen vi köpte. Jag visste inte att det skulle bli så stort som det blev. Men vi har sommar nu, vi har massa grejer planerat och jag är så taggad. Det var framför oss också i en ny bil. Vi har en ny bil i samlingen. Jag köpte den här igår faktiskt. Den gick på 6000 med batteri plus extra motor och allting som vi ska snacka om sen. Jag är jättetaggad. Det här är liksom en så här ready to run bil, så att vi ska bara direkt ur kartongen kan vi gasa med den. Och den går upp i 50 kmh från out of the box. Men vi ska inte stanna där, utan jag har också köpt ett motorbyte. Jag har köpt en borstlös motor och alltså det här kommer bli... Jag vet inte, de sa det i butiken. De bara, var beredd på att köpa nya däck. För vi kommer bränna gummi liksom. Så att det får bli Barkerby Hobby och de var jättesnälla och hjälpte till med allting. Riktiga legender. Men det känns jättekul. Det är som sagt liksom säsongstart för radiostyrt nu. Och vi har så mycket planer för sommaren. Ni får verkligen inte missa det. Se till att droppa en follow så att ni är med på allt det. Så mycket grejer vi ska köpa och fixa. Men jag är fett nyfiken. Det här är den första så här licensierade bilen. Och jag tror att det här är en grej som kan bli stort. För så här officiellt licensierade bilar i så här radiostyrd RC-format. Där du kan göra motorbyte, du kan installera driftdäck, du kan sätta på neon, du kan byta chassi, du kan göra allt sånt. Alltså du vet, det där, det kan bli stort, helt ärligt. Och speciellt så här folk som är bilintresserade, typ som mig, att så här, ha en så här RC-bil, du kan liksom göra motorbyten och grejer på, det är asnice. Alltså vi försöker få ut den här bilen lite, den ser jättecool ut, den lilla man ser av den, men som den sitter fast. Jag vet inte. Ja, den är nice. Kolla vad stor den är ändå. Vad snygg den är också. Kolla, det är så här officiell Corvette. Väldigt fin färg. Ja, den är blå. Den matchar ju. Och man kan göra allting med bilen. Vi kommer ju kunna sätta på driftdäck om vi vill. Eller om vi bara vill gå den billiga vägen. Vi kan ju bara tejpa bakdäcken, helt ärligt. Den är asfet. Ni ser, här är mina gigantiska händer för skala. Den är stor, men den är så här, den är kompakt. Den är inte svår att ta med sig. Vänta, är det... Jag tror man släpper... Ja, här. Jag har ingen aning om man släpper loss chassit här. Oj, vad nice. Det är en snabb release. Det är quick release. Okej, så man drar en spak fram och bak så släpper vi den. Oj, vad tungt skalet var. Det var skittungt. Och här har vi alltså originalkomponenterna. Det här är nog sista gången vi ser den här bilen så fin. Så att bara tacka och säga hej då till det. Så att här har vi motorn som vi tänkte byta sen. Och här har vi ESC:n. Men jag är jättenyfiken. Alltså så här, den kanske är skitsnabb i boxen. Och då är frågan om vi istället sätter motorn i vår Stampede. Alltså den första monstertrucken vi köpte. Den står ju precis här inne. Så vi får se. Då skulle vi kunna... Oj, vad den ser hemsk ut efter senaste körningen. Men då skulle vi kunna sätta i nya motorn här istället. För då lär den gå som en raket liksom. Så vi får se hur vi gör. Alltså det ska bli fett spännande. Men innan vi drar iväg och kör lite radios i bil så har jag faktiskt betalt samarbete med Readly. Och det är superkul. För er som inte vet vad Readly är, så är det en app som samlar magasin och tidningar på ett så här smidigt sätt. Du har allting i din telefon eller i din så här dator eller på surfplattan. Och så kan du så här läsa hur mycket tidningar som helst. Och det är gött, det är riktigt lite soft. Jag har faktiskt läst ett tag nu och jag gillar det verkligen. Jag är en sån mästare på att så här fastna i scrollen. Man bara sitter och scrollar, man vet inte vad som händer. Jag tycker det är jätteskönt att bara istället bara, okej, jag går in och läser det magasinet med typ så här bokmärkt för att så här läsa senare. Och så här, det är askul att lära sig saker. Det finns så mycket olika kategorier som helst. Så att oavsett ifall jag vill läsa om, säg gaming, eller jag vill läsa om typ så här de senaste radiostyrda nyheterna, eller jag vill läsa om så här bilar. Jag är en riktig sucker för bilar, så jag sitter och läser så här recensioner på bilar, jag sitter och läser så här biltester, däcktester, allt sånt. Jag tycker det är skitkul, så att det är verkligen jättegött att bara kunna sitta och göra det från, alltså från sommarstugan, från hemmet, ifall du är på bussen, på tåget, till och med på flygplanet. Du kan ladda ner så att du kan ha så här, så att du kan ha en sparad lokalt. Och då kan du bara, du behöver inte ens ha internetkoppling, ni fattar. Nej, men så att jag har läst mycket så allt från teknik till mycket så här, mycket bilar som sagt. Gabby, du har hittat din favorit alltså. Allt om MC, det finns, du lär dig hela tiden alltså. Ja, matlagning också väldigt kul faktiskt. Ja, men matlagning läser mycket. Och så är det som är soft, att man kan ha upp till 5 användare. Så att jag har en användare, Gabby, du har en annan användare som du kör där du har liksom alla dina tidningar sparade. Och det är så enkelt att spara, bokmärka. Och sen också det viktigaste, appen. Jättesmidig. Alltså så här, det känns väldigt naturligt att så här, scrolla runt, du kan zooma, du kan liksom zooma ut. Det är inget lag i appen, det funkar bara väldigt smooth och det känns bra. Alltså det känns väldigt, väldigt bra. Och sen också, det finns mycket så här äldre upplagor. Så typ när jag har kollat in bilar, jag har gått tillbaka liksom så här långt bak i tiden och läst biltester på liksom så här bilar som släpptes för flera år sedan. Och det är askul att bara kunna säga att det finns så mycket samlat. Att så här, du behöver inte ha en sån här hög bunt med tidningar, utan du har
allting öppet. Och så kan du bara bläddra tillbaks lång tid bak i tiden. Och det funkar jättebra för mig verkligen. Och för er som också kollar i beskrivningen så finns det en länk där med 6 veckors gratis prova på period. Utan liksom förpliktelser, ingen bindningstid, inget sånt. Det är bara, du får testa på det 6 veckor. Det är gratis och det finns som sagt en länk till det nere i beskrivningen. Jag gör det, ge det en chans. Jag tror verkligen ni kommer gilla det. Jag gillar det, Gabby du gillar det. Och vi kommer fortsätta använda det. Det är riktigt grymt. Och världens tack till Really som har sponsrat det här. Tror du kommer överleva dagens video? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Jag hoppas det. Okej, okay, kör lite försiktigt först där. Okej, okay. Oj, oj, oj. Okej, okay. All right. Okej, okay, kör full toppstest då. Gasa bort därifrån. Tryck på mot oss. Gabby, Gabby. Oj, fick du sladd på den, eller? Wow. Vänta, kör lite donuts här framför då. Oj, oj, skojar du? Det här är rakt från paket alltså. Skojar, vänta, okej, kom till mig, kom till mig. Gasa in den under min fot, jag vill bara kolla hur mycket däckspin vi får du trycker på. Kom in här. Ja, det gör det, du får inga grepp alltså. Oj, oj, vad gör du? Trampar du på den? Ja, det blev ju det. Är det okej eller? Okej, försök få till en donut då. Oj, vad händer? Oj, ryker den? Ja. Oj, varför då? Oh my god, varför ryker den? Oh, varför ryker den för? Jag vet inte. Är det varm? Vad är det som händer? Jag vet. Oj, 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 vad är det som, varför luktar så konstigt för? Nej, skämtar du? Nej, jag vet inte varför. Vi har kört en minut. Det kan inte stämma. Jag känner att det luktar jättekonstigt. Men vadå? Men varför när vi gasade och vi höll mot det? Kanske. Den funkar. Ja, det kan se. För det var egentligen det enda tokiga vi gjorde. Jag tror det måste ha varit den. Den var inte glad när vi gjorde burnout alltså. Burnout? Det stinka, såg det, den rök verkligen. Okej, vi lär oss sakta men säkert här, så att inga burnouts med bilen. Åh nej. Är den konstig eller? Det här var ju f***. Är det där full gas eller? Är det där full gas? Åh nej. Åh nej, den ryker igen. Oh my god, den ryker jättemycket. Vad är det som händer? Det luktar också konstigt. Åh, det luktar konstigt. Det ryker sjukt mycket från motorn. Nej, helt ärligt. Jag tror jag bommat den här motorn. Det luktar skumt. Den har gått in i någon failsafe-läge och kör typ inte snabbare än 5 km i timmen. Ni såg ju, vi försökte köra den igen där precis. Den började ju bara, det började ju bara rika. Ja, men jag tar på mig det här. Det var burnouten. Det var när jag sa att du skulle köra in och jag höll den under foten. Men den är fyrhjulsdriven. Jag är 99% säker på det. Så att istället för att få så här nice däckspin och sånt så fick vi en bränd motor. Men vilken tur att du har köpt den till då. Jag måste säga att det är helt sjukt att vi faktiskt har köpt men den till. Men, ja. Okej, vi gör så här då. Vi går hem och kör ett motorbyte på den här rackaren och så får vi... Ja. Alltså skämtar du? Vad är okej, men ändå bra. Vi lär oss. Första motorn vi tog spränger direkt. Vi måste bara spränga varenda bil 10 gånger innan vi får till det liksom. Ja, jag är så glad att motorn byter hemma. Jag hoppas att det bara är motorn som spökar här. Det här var verkligen inte planerat. Alltså, jag tänkte att vi skulle köra så här toppfartstester med borstade motorn och sen skulle vi byta. Jag är bara, vad är oddsen på att vi spränger motorn samma sekund vi bestämt att vi ska ändå byta den? Jag är bara tacksam alltså. Nej, men jag är i alla fall glad, för jag hade gråtit tårar här om det hade varit den nya motorn vi hade sprängt. Men det är den gamla vi sprängde som vi säkert ännu inte skulle använda något, så att... Och vi har lärt oss... Jag tar helt på mig, det här var absolut mitt fel. Jag vet inte, jag tänkte vara bakhjulsdriven, vi kan hålla emot den, sladda lite, det blir coolt. Istället så trycker vi full gas när man håller emot den. Jag utgår från den fyrhjulsdriven motorn. Alltså, jag vet inte om man kan se det på kamera, men det är helt bränt där inne. Jag tror inte man ser, men det är verkligen tokbränt där inne och det luktar inte bra. Ni får tänka på att vi är totala noobs här. Men jag har lossat de här 4 skruvarna och vi har drevet här. Det ser intakt ut. Det ser rätt så okej ut alltså. Så att förhoppningsvis är det bara motorn som har brunnit. Jag tror vi ska lossa 2... Ja, det måste det vara. Jag tror att de här 2 skruvarna vi ska lossa och sen borde hela motorn släppa. Jag har inte kollat på en enda manual eller något. Alltså. Det hade nog kanske varit bra. Låt oss se om den är... Är den loss? Okej, nu borde det bara vara att... Kom igen, lyfta ur den. Och vi... Ah, kolla. Okej, så. Nu är den loss. Alltså, den här gamla motorn, den stinker.
Nu ska vi bara i med den nya då. Och alltså, det här är ändå glad för att man får lära sig göra såna här saker. Det är liksom, det är jag tacksam för. Det är skitkul att hålla på med såna här RC-bilar. Fast man kommer göra några misstag längs vägen. Alltså, men det hör till, annars lär man sig inte. Och som sagt, jag är bara tacksam att vi lär oss misstag med... kolla nu rullar den bra ju. Jag är bara tacksam att vi lär oss misstag med en billiga motor och inte en dyra. Det är första gången jag gör någonting sånt här liknande. Alltså. Men det verkar gå rätt bra. Jag har precis kopplat ut ESC:n här, så att nu är bilen rätt så naken. Ni ser, vi har knappt någonting kvar liksom. Motorn och ESC:n är borta, så jag ska i med den nya och nya motorn där. Och sen får vi se, alltså. Det luktar lite bränt från drevet här, men jag vet inte, jag kan inte se några skador på det, så att jag hoppas det är lugnt. Okej, okay, jag tror det är dags alltså. Moment of truth. Ja, alltså vi har suttit och skruvat med den här lilla rackaren. Alltså allting bara, det är mörkt ute nu på grund av att vi har suttit med det här. Men jag tror det. Alltså det är än så länge vi har skruvat och det har inte varit så mycket mer än det. Vi ska koppla in allting här nu. Det är rätt simpelt, gult till gult, blått till blått och så vitt till vitt. Nu märker jag att jag har satt den här åt fel håll faktiskt. Den ska åt andra hållet, men det går då bra. Okej, okay. Okej, okay. Nu har vi ström hoppas jag. Oj. Okej. Men den funkar ju. Jag tror det. Jag är jätte, det känns jätte... Man hör ju att den är lite mer krämig. Ja, alltså jag kollar hur lite jag trycker på gasen. Alltså jag blir rädd. Aj, min hörsel. Den är ju brutal. Okej, men det verkar funka då. Ni fick ihop den. Ja, jag vet inte hur. Luktar det bränt nu eller? Inte den med nycklarna som tappar bort den kan vara. Just det, smart. Ja, lägger bort den här. Då kan du meckarna mer. Vi ses imorgon när det förhoppningsvis är solljus och magiska underlag att testa den här. Jag tänker det vi ska göra är att vi har två stycken batterier. Vi har dels tvåcellsbatteriet som är till för den här. Men vi har också tre cell på 4000 som det är från slashen. Så att det här är ett maxat batteri. Vi testar maxat batteri först. Va? Ja, absolut. Vi vill se. Alltså jag tror inte det här kommer gå att köra. Vi inte värma upp nu. Nej, nu kör vi. Vad är det värsta som händer? Att vi bränner till motor eller? Alltså jag är genuint orolig. Jag vet inte vad vi ger oss in på. Det gick jättedåligt sist jag. Kom igen Gabby. Kan jag köra lite lugna var först och bara kolla? Är det där lugnt eller? Mm. Varför ser det ut att det går skitsnabbt? Okej, men det här är ju tråkigast det. Alltså efter det här hade du ju tröttnat på efter ett litet tag. Kör en full härifrån då. Jo. Vi kör in i. Nej. Okej, vänd om. Kör fullt. Oj, den släpper. Skojar, den släpper direkt. Va? Den är skitrolig. Okej, vadå? Så att när du biter motor i den. Oj, jag blir... Oh my lord. Den här är ju farlig nu. Testa du. Okej, man kan ju köra den chill. Alltså nu håller jag, vad är det, 3% gas. Oh my god. Volt, eller vad var det där? Den här är ju för snabb. Skojar du? Men hallå. Oh nej, den är för snabb. Nej, men vänta, karossen är helt ny. Okej, okay. Två saker jag märker direkt. Vi kommer... Okej, ni ser, den är fyrhjulsriven, alltså då vet vi det. Vi kommer att bränna däck. Kolla däck. Oj, de har redan börjat bli lite... Är det sant? Nej, inte så farligt. Men vi, eftersom vi spinner ju sönder. Okej, låt oss se, karossen kör eller? Nej, lite repa på taket här uppe. Det funkar ju. Det är krigsskad och jag tänker, ifall vi pajar karossen, då köper vi bara en till. Det är fett kul att pimpa karossen och göra om liksom. Okej, ska vi testa toppfart eller? Mm. Okej, hur långt bort är det till, vad är det, typ 10 parkeringsplatser bort till husbilarna borta? 100 meter nästan. Det här är 0-100. Oh my god! Jag försöker hålla det här rakt alltså. Den är skitsvår att kontrollera. Jag älskar det. Den här är rolig. Alltså den är så snabb. Den är så, men ser du, jag har ändå kontroll på den. Jag kan ändå köra donut och kunde få den hit för en notis. Det här är vuxen exakt deluxe. För du vet, ger du den här till en femåring, alltså ben kommer flyga. Jag är helt seriös när jag säger det. Den här, man kan skada sig med den här, men satan vad rolig den är. Men för du, alltså du vet, du har allting som en så här riktig bil. Du har liksom så här oljedämparna här, du har karossen som är så här officiellt licensierad. Du har också allting under. Det här det jag gillar är att om vi vill sen, vi kan liksom sätta in så mycket nya mods i den här, vi kan trimma ner den, vi kan göra den ännu snabbare.
Jag vet inte ifall det går, för den kommer ju bara, den kommer ju bokstavligt talat lyfta. Erkänn grabbar, det är skitkul ju. Du försöker hålla kontroll på den eller? Var det när jag smäller inte en sån här stolpe bara så det är lugnt alltså. Akta nu kommer husbilen och åkande så här. Han vill köra race. Han vill köra race. Alltså fattar du den här på Sätra raka? Den plockar ju de flesta riktiga bilar i drag race alltså. Men jag ska kolla upp lite vad för karosser det finns att köpa. Fattar du typ en sån här Nissan GTR kaross till den här? Eller så, jag har ju en BRZ kaross hemma. Vi kanske kan fixa upp den. Men jag vet inte om jag vill köra den. Kommer ju repa sönder hela BRZ karossen. Den är asfin den karossen. Men sen ni fattar, det är askul att bara kunna köpa massa olika och... Det är skit... Åh, den är så snabb! Nej! Gabby smäller stolpen. Vänta. Gabby, nej! Okej, okay, i ditt försvar dock. Alltså, din stolpe är typ 50 meter bort. Det går knappt att se den. Jag hoppas den är okej. Okay. Har vi några skador eller? Det är lite stenar runt om. Front... Jag tror det var fronten som tog i. Nej, den verkar bröstat det. Jag ska visa, för jag klickar upp den här så ska ni få se. Här under så har vi har en krockbar här framme. Alltså, vi har skumgummi. Nu är det jättemycket skuggor här. Det är skumgummi som bröstar det mest. Ah, här ser man att den tog i alltså, på kanterna så det är ingen fara. Oj, kolla, den har blivit jättedammig dock. Mm. Vi behöver köra högtrycksluft eller något sen tror jag. Det här moddet dock, den här nya motorn. Alltså den vi körde den i 35 sekunder igår med gamla motorn. Men alltså den nya motorn, det är ett mod man vill ha. Jag vet inte om det finns att köpa, men en dammskydd hade inte varit dumt. Nu är vi bara på en sån här parkering, men ni ser, det är mycket dammar. Snyggt, Gabi, när vi kopplar det. Mm, så. Okej, lilla batteriet nu då. Alltså, den sticker ändå! Den sticker ändå är på två. Är det stor skillnad? Jag vet inte. Jag tryckte på bromsen istället för gasen. Jag skulle bromsa, så gjorde jag helt fel. För det blir ju reverse, det blir helt skum i huvudet. Okej, vänta. Testa donuts då. Nej. Men hallå. Är det mina dojor där? Få in lite fart, lite sväng. Nej, den är inte alls jätteskillnad faktiskt. Jag märker stört skillnad. För kolla nu, innan när vi körde här och vi körde 3-cellsbatteriet, då så flippade vi bilen på donuts. Nu får jag inte ens till donuts. Oj. Nej! Vad händer? Jag vet inte. Åh nej! Någonting är fel. Nej. Det har gått så bra ju. Luktar det något? Jag vet inte. Vad är det som är fel? Jag tror det är drevet. Hör ni, det kommer drivaxeln för ingen spinn alltså. Aj då. Vadå, funkar det inte alls? Nej, vi får ingen kraft till bilen. Jag vet inte vad som hänt. Det är inte däcken. Jag ska testa det för att öppna. Jag har med mig en liten nyckel så vi kan öppna den här. Då. Låt oss kolla. Det känns så fattigt att sitta här och bara skruvar på en varm parkering i 25 grader med den här lilla liksom. Det är illa, vi måste hämta den bättre hemma. Men det är 3 skruvar, en skruv här, en skruv där och en där för att lossa på det här. Sen kommer allting loss och då kan vi se vad som händer. Låt oss se ifall allting är paj eller för bara behöver spänna. Det ser ju bra ut, eller? Det ser bra ut. Eller? Nej, den är lös. Är den? Jag vet inte, den ska inte glappa så här mycket. Någonting är skumt. Ja, men igår så satte den fast. Då liksom gick det inte, glappade inte. När vi hade installerat revet igår. Men nu så glappar det. Den ska inte gå och snurra så här mycket. För ni ser, bilen går ju framåt när vi snurrar på drevet här. Men, eller? Den var ju typ, så här var den typ igår ju. Ja. Är det bara batteriet? Ska vi testa att sätta i 3S-batteriet igen? Se ifall det funkar. Kom igen lilla bilen. Hoppas inte paj. Hoppas det bara är... Nej, kolla. Den sitter löst. Vi måste spänna den. Själva den här drevet som sitter löst. Så därför inte får någon spin. Jag vet inte om ni ser. Nej, har vi tappat den där lilla? Nej, jag tror att den bara behöver spännas. Då är ju min fråga här. Måste vi ta ut... Ja, för att kolla, drevet är löst. Nej, jag tror inte... Oj, vänta. Jag tror inte vi behöver ta ut hela dock. Jag tror det räcker med att vi bara vi gissar och så spänner vi den här. Vi chansar. Jag orkar... Alltså, annars måste vi ta ut hela motorn. Typ 7 skruvar med vår lilla dongel. Jag pallar inte det. Vi inser det nu ute på parkeringen här. Då. Vi har inte det som krävs för att spänna det här drevet. Vi behöver 1,5 spännare. Vi har bara 2 med oss. Så att, alltså, vi måste skaffa lite verktygskit. Det är rookie mistake här. Men då vet vi i alla fall att det här som är problemet. Det funkar ett tag med 2S-batteri. Det gick ju bra, men den gick ju mycket sämre på 2S-batteriet. 3S är absolut det man ska köra den på. Det var ju skitmycket roligare.
Efter lite meck i garage och bakluckan så tror jag att vi är redo. Vi hämtade rätt verktyg hemma. Jag vet inte om jag spände den för löst igår när jag monterade den eller inte. Kom igen, hoppas den har driv. Ja då! Alltså. Skojar, kolla vad den glider. Okej, perfekt. Alltid. Vi är ju proffs numera. Vi kan, den här kommer inte överleva sommaren, den här bilen. Alltså, den här kommer bli så renoverad under sommaren. Men, renoverad, förstörd. Ja, det kommer bli GTA av den här bilen. Den funkar för fett bra. Jag är jättenöjd. Alltså, värt varenda krona. Vad nice den här är. Vi kommer ha mycket kul med den här bilen i sommar. Tagga in för fler delar och fler bilar och fordon och grejer i sommar. Kommer bli skitkul. Massa roligt planerat. Se till att droppa en follow så inte missar det. Gabby, bra kört idag och väldigt tack för att du kollat. Ni syns här, körning. Och jag lovar att den brunnen var så taggad att komma till mötet och förberett en jättefin presentation. Och bara... Okay, are you guys sitting down? Because I have the best idea you'll ever see in this house. Let me present to you. Alla bara, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. The new iPad. Whoa! Tja, brorsan. Tjena, man. Du, hur mår du? Jag mår bra, men jag är skithungrig alltså. Vadå då?